All right. Jag tänkte visa er lite silikonformar som vi har. Här har vi en modell som heter Bishad 21. Det är en klassisk shad som jag gjorde för många år sedan. Som fiskar väldigt bra. Som jag upphottat med lite fjäll och grejer. Men jag tänkte att vi skulle göra 2 gjutningar på den. Eller en gjutning på den. Så då behöver vi silikonformar Bishad 21. Formarna är väldigt hållbara. De är gjorda i industrisilikon så att de pallar riktigt mycket stryk. Okej, då behöver vi plastisol. Glöm inte det där lilla trycket med plastisolen. Lägg i en liten skruv eller någonting där i. Vår plastisol lägger sig i bottensatsen eller härdaren i botten. Man behöver skaka upp den. Och då hjälper den där lilla skruven till att skaka runt det lite. Så. Och då tänkte jag, den här varianten ska vi göra i 2 skiftade färger. Vi ska använda en färg som heter Shimmer Rose Pearl. Det är egentligen en highlight-färg som är blandad med lite pearlpulver. Och den ska vi göra bottendelen av. Den kommer skimra fint i lite rött. Och sen ska vi göra ryggen i koppar. Riktigt bra kontrastfärg som funkar i alla typer av vatten. Men nu kör vi. Okej, plastisol. Och vi behöver ungefär 2 deciliter bara så vi har lite att leka med. Man ska alltid ha andningsmask när man jobbar med plastisol. Men jag kan inte prata med om jag har det. Så att ni får låtsas att jag har det. Jag har hängt den där uppe så att den liksom är i varje fall med oss här inne. Men använd mask när ni jobbar. Okej? Och välventilerat såklart. Men nu kör vi. Tar vi in den här. Ungefär 2,5 minut börjar vi med på full effekt. Tänk då även på att om ni får mycket bubblor i plastisolen så finns det 2 orsaker till det. Den ena är att plastisolen har skakats för länge så att det har skakats in, eller för länge, den har skakats länge så att det har kommit in bubblor i. Så att om satsen sitter mycket, skakar jag loss satsen ordentligt. Sen låter ni plastisolen stå ungefär en halvtimme, 40 minuter så får de här bubblorna stiga till ytan. Sen häller ni upp det i kannan, kör in det i mikron. Är det fortfarande mycket bubblor då? Då kör ni på defrostläge. 3-4 minuter. Då kommer alla luftbubblor stiga till ytan och ni får en helt kristallklar plastisol. Bra va? All right. Då har vi de här pigmenten som vi skulle jobba med. Tänk på det. Våra pigment är enormt, jag säger det, enormt dryga. Så. Så har vi någon där. Känner ni vad härligt det är? Man känner, när man står och gjuter så här ibland och väntar. Jag får så här infall, jag måste dansa liksom. Nu ser jag när rackaren är klar. Ja, perfekt. Sätter vi in den andra kannan medans. 2,5 minut. Det ser kanon ut. Bra. Som vi sa då, botten skulle vi köra med den fantastiska Shimmer Rose-färgen som är en highlight rose, eller röd, med lite pearlpulver i. Det är en fantastisk skön lyster. Och kolla här. Det är magiskt härligt lyster alltså. Ja, det är inte alls mycket här i. Och ändå blir det liksom den här sköna liksom olja rose skimret liksom. Det här är lite grann som alla ädelfiskar har. De har ju det här skimret liksom. Sik, lax, havsöring och så vidare. Vissa till, även strömming har det här lilla skimret i sig. Så det här blir lite baitfishigt. Sen vill jag även ha i lite glitter i. 1,5 mm silverglitter där också. Jag gillar, får den där lite fishiga kontrakten liksom. Tada! Nästan klart där också. Ställer den då så länge. Så rör vi ut det här. Ska vi bara boosta på det här en liten snabbis. Älskar den här Shimmer Rose. The fish are gonna like this one. Medan vi väntar på den så tar vi koppar. Jag har plastisolen här. Den här kopparen är helt fantastisk. Det ser nästan ut som, när man har blandat den med plastisolen så ser det nästan ut som det är trä. Kolla de här ådrorna liksom.
är så bra alltså. Så, har vi den här rackaren färdig. Tar vi hellre den här tycker jag. Den här tar vi och boostar på en gång. Där. Då häller vi den här från rumpan upp till ryggen. Sen är det en annan grej. De här formarna. Bitjädern har en ganska stor paddel. Så formarna i sig, de har 2 jack här på sidan. Annars skulle det inte gå att få ut den här paddeln. Silikonet är ganska hårt där. Så att då måste man bryta ut den. Men det gör ingenting för gjutningen överhuvudtaget. Alright, nu kör vi. Uff. Alltså jag är så jäkla exalterad och det här kommer bli så jävla bra. Nu kör vi. Börjar i rumpan. Och då häller jag alltid på själva roten emellan. Den som liksom binder ihop den lilla pucken som är där. Fyller jag upp halva padden. Bara fortsätter jag häller framåt. Fyller vi det halvvägs där. Och sen rakt upp där framme bara. Snack. Och över. Gör vi samma sak på den andra. Häller vi framåt. Det här är en så här go-to-färg. Riktigt repafärg. Ja. Får jag stå och mysa till sig en liten sekund. För det är ju så, vi ska göra laminatfärger nu. Och då är den här för lös. Då kommer ju kopparn att blanda sig där i. Det kan se rätt coolt ut, men många vill ha jämna linjer liksom. Och då måste man vänta tills den här stelnar lite grann. Lockers. The copper. Kolla! Det är som konst. Ser ni? Det ser ut som en hjärna nästan. Det som är så härligt med den här kopparen är att det blir ådringar i den, precis som på trä. Otroligt härligt skimmer. En sång för alla dem som inte har ont i ryggen, för jag är inte en av dem. Tror du om den här färgen? Det är så jävla skönt skimmer i den här. Nu måste det vara bra här. Varmt och... Ja, kolla. Så. Koppar. Jag älskar den här oljigheten som koppar på. Alltså. Det blir liksom så levande. Underbart. Så kör den andra. Voilà, får det stå och sätta sig på. All right, ska vi se om Chimero's Copper har satt sig ordentligt. Vad härliga bitjädrar. Vilken dräpa färg. Vad varmt det där, hörni. Kolla in skimmet på de här. Magi. Där kommer ingen gädda kunna motstå. Så, den där tror jag vi ska ha ett lite naturligt öga på. Vi kör natural på dem. Helt sonika. Tar vi lite papper. Plockar vi upp de här. Ja, de har satt sig. Så, bara de rinna av där. Tar vi ner den här. Kör vi med en ögonfärg som vi kallar för natural. Tar vi lite superlim. Och till bitjädern här är 10 mm försänkta ögonhålor. Inte för mycket, det blir jobbigt. Sen de här natural då, de har ju ett eklipsat öga. Och jag gillar att sätta den längst fram, för det är lite så fiskar ser ut. Men det där gör ni som ni vill. Smaken är som baken. Så, vänder vi på den. Så där. Här har vi då ett stycke
Copper Shimmer Rose B-Shad. Gäddornas favorit. Funkar i alla typer av vatten. En magiskt bra färg. Och just den här Shimmer Rosen är liksom, ja, ni ser ju skimret som blir ifrån den. Makalöst bra. Kolla in dem.